Tjenare, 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 Swedac här. Vet ni vad? Ni har frågat om det så länge, ni har rent ut sagt tjatat om det. Så istället för en vanlig vlogg så tänkte jag köra en liten tur runt min lilla studio här, mitt lilla inspelningsrum. Med en liten setup och lite sådant. Så att rulla vloggintrot, säger vi. Rull. Så, nu vet jag inte hur bra ljuset blir och sådant, för att nu kan jag ju liksom inte ha det på vanligt sätt, för att då kommer kameran att bli bländad av allting. Jag sitter lite långt ner också, eller upp. Så gör jag. Nej, så. så jag tänkte visa runt lite för att se, så att ni får se. Nu vet jag inte hur mycket jag lyckas zooma in här och sådant, men vi får väl gå en liten guidad tur, tycker jag. Vad ska vi börja med? Det som syns först... Det är skärmarna. Jag kör med två stycken skärmar som är på ett rejält fetestativ, så att det går liksom att jag välter hur jag än gör. Då välter hela skrivbordet. Jag kör den här setupen för att jag tycker det är väldigt jobbigt att sitta så här fram och tillbaka, höger och vänster. Så att har jag all information på den skärmen här uppe, så behöver jag liksom inte göra, då räcker det med att liksom titta upp lite snabbt, så ser jag liksom hur länge jag har spelat in och allting som pågår. Till exempel om jag streamar så ser jag ju chatten och sådant här uppe. Istället för att behöva leta vid sidorna av datorn, vilket är lite jobbigt, för att det är väldigt långt bort man ska föra blicken då. Mycket smidigare har det så. Jag kör en 27-tums skärm här nere och en 24-tums skärm där uppe. Det är inget speciellt överdrivet bra skärmar, men de duger. Jag menar, man, vad mer ska man kräva av en skärm? Jag menar, de drar ju bara mer av grafikkort och sådant om man kör för mäktiga. Om man kör till exempel de här 4K 144 Hz-grejerna. Det drar ju hur mycket som helst. Då förlorar man prestanda i spelet bara genom att köra en sådan. Jag tycker det är lagom. Man bör inte överdriva för mycket. Hörlurar, så kör jag ett par Rockat-lurar givetvis, eftersom de skickar saker till mig som jag inte behöver betala för. Jag tycker de är skitbra de här. Vi har ju glömt bort vad de heter, men det kommer upp här i något hörn vad de heter och sådant. Och det finns en sån här liten smidig platta också, en styrenhet där man kan liksom ställa in ljudet och surround, och du kan till och med svara i din mobiltelefon om du har den inkopplad till den genom Bluetooth. Och där har vi högtalarna som man kan koppla in det också. Tangentbord, samma, också Rockat. Ni har säkerligen sett när jag har gjort en unboxing och test på den. Rockat KFX någonting. Kommer upp en liten textruta här. Skitbra tangentbord. Jag kanske kommer byta tillbaka till det gamla, till Pro-tangentbordet istället. För att jag saknar här uppe hörnet, nämligen USB-portar, vilket där inte är på den här RGB-grejen. Jag gillar att ha allting i olika färger, men jag saknar faktiskt USB-portarna om jag ska vara ärlig. Mikrofonen har vi här, och det är en Samsung som jag också glömt bort vad den heter. Varför kollade jag inte ut det här innan? NT1A, jag kom på det nu. NT1A, jag behövde inte slå upp det. NT1A är det, och den är inkopplad till ett Yamaha mixerbord som vi har här, med en massa utgångar för ingångar för mikrofoner och sådant, och en massa roliga rattar och köra under på rattar. Det är alltid kul att ha lite möjlighet att kunna göra mer. Genom att köra detta lite mer avancerat, så kan jag koppla in mina barns mikrofoner i den också. Så att nu har det inte blivit av än. Men om vi spelar in någonting tillsammans, eller om jag har någon kompis över som lånar en av ungarnas datorer. Om vi spelar in någonting tillsammans, så går allt ljudet från mikrofonerna in i min dator. Vilket gör att det är mycket, mycket lättare för mig att hålla koll på hur folk låter och sådant. Sen har jag ett ganska stort stativ här, sån här jätte... den är från kaffebrus, och ni minns kanske från någon vlogg sedan så sa jag att nej, det där var inte bra kaffebrus. För på andra sidan så är det själva, den är rätt snygg, och den här blå har som bakgrund. Men på andra sidan så är det den gröna, vilket är lättare och bättre komma ut. Blått kan jag inte, för att jag har liksom blå ögon och ofta mörkt på mig, så att det blir svårt. Vi kollar på baksidan, ska ni få se. Det här är kroman, och ni ser att den är jäkligt mörk.
Den är jäkligt mörk i den. Så det är skitsvårt att... Det går bara inte fast. Jag har liksom studiobelysning. Så går det inte att kroma ut så det blir bra. Den där nere i mörkret, den är mycket, mycket ljusare. Den har alltså en mycket bättre kroma, den som jag hade på golvet, duken. Så att jag sätter fast duken på själva den vanliga skärmen, saken. Den, backdropen. Jag sätter på tyget på den. Knipsar fast den runt när jag ska spela in med greenscreen. För att det var tyvärr var det dåligt. Ni som missade, varför tycker jag inte om kaffebrus längre? Därför att jag mailade till dem. För att man har alltid 14 dagars returrätt när man handlar online. Och de vägrade besvara, så att tiden gick ut innan jag, så att jag kunde inte få det utbytt. Bara för att de vägrar svara på min, att jag ville ha det utbytt. För att jag ville inte ha den här nylongrejen, för det var skitdålig. Jag hade velat skicka tillbaka den och skaffa en ett annat material som kan liksom ge en bättre kroma. Men de var dumma i huvudet där, så de vägrade svara på mig. Fy på dem! Vad väntar ni på nu? Ni väntar på själva datorn. Datorn har vi där nere. Nu hänger jag en väldigt konstig vinkel här. Det är inte lönt att zooma in, för att det är ingenting speciellt med den. Det är en helt vanlig jäkla dator. Spexen kommer upp här ovanför. Tyst chassi från HZ någonting vad de heter. NZXT heter de. Lite värstinggrafikkort och sådant. Skitbra dator, köpte den på komplett. Helt nöjd, tack så jättemycket för att... Jag kan inte sitta där! Tack så jättemycket komplett för att ni byggde den precis så som jag ville ha den efter mina specifikationer. För att jag vill ju inte ha liksom en dator som man måste bygga om själv efteråt och byta ut en massa delar. Utan köper jag en dator så vill jag att den ska vara liksom färdig och börja använda direkt. Och det var denna. Så det finns nog inte så mycket mer att säga, utan det här var liksom allt. Vi har ju, ni har ju sett här tidigare att här bak... Vi går över dagstänkta berg, Falukov. Här bak sitter mina barn och spelar. Och då sitter vi liksom... Mina barn behöver damma, ser jag. Och då sitter vi liksom tillsammans när vi lirar då ju, för att vi sitter ju i samma rum och allting. En fördel... En nackdel, en fördel, en grej. En bra sak med denna setupen, det är ju att eftersom vi sitter samlat så här och har alla mikrofoner inkopplade till samma ljudkort och sådant som går in i min dator, så blev det inte något eko eller så. För att hade vi suttit och pratat över Skype eller så, då hade ni hört ungarna först in genom svagt genom min mikrofon. Och sen hade det gått då digitalt över Skype och internet och hela den grejen. Och kommer en halv sekund efteråt så att ni hör ljudet i datorn. Eller vad man ska säga, hör det genom Skype. Vilket gör då att då hade det varit ett litet eko. Då hade det liksom tick. Så det hade inte alls låtit bra. En nackdel är att jag kan ju inte sätta mig och göra saker själv. Utan jag har ju alltid barnen som... stör och massa sådant och vill ha hjälp med saker ibland. En annan fördel är att jag har alltid någon att spela med. Vi är the gaming generation. Ja, jag har faktiskt spelat denna sen jag var en sån liten pjodd. Jag började spela när jag var 9 eller 10 år gammal. Började jag spela och inte konsol, utan det var en Commodore 64. Så det började med en datoraktig sak redan då. Vissa säger att jag är lite för gammal för att hålla på och spela sådant. Jag är 40 plus är jag faktiskt. Det syns inte på mig. Fan vad bra. Men de skulle bara veta att jag har spelat... jag har spelat 3 gånger mer än vad många av de som säger det har levt ens. Åh, du är lika gammal som min farsa. Ja, vadå? Och tycker du att din farsa är gammal? Det är inte snällt sagt. Ska jag säga till din pappa att du sa att han var gammal? Men vet ni vad? Ja, min gamingstol... Min gamingstol, det är en Arossi Monza, tror jag att de heter. Inte heller de här allra dyraste gamingstolarna, men... den är så skön! Men det är så här det ser ut. In the world of gaming. Det är så här det ser ut, det är så här vi spelar in. Bakom där så har jag...
en massa lådor och sådant för saker som jag har fått av olika företag och massa annat skoj. En del som kommer att komma ut till er tittare kommer jag att tävla ut lite saker då och då längre fram här. Jag måste komma igång igen först för att jag har varit borta ett tag nu ju. För att jag skulle få ihop allt det här. Alltså för att få rätt på allting igen. Jag blev så yr. Men det var nog allt från mig vad jag kan komma på nu. Har jag missat någonting här? Jag tror inte jag har missat någonting. Vad du blinkar lite konstigt där, lilla kameran. Jag tror inte jag har missat någonting. Är det någonting ni undrar över som ni tycker att jag har missat? Vad är det för högtalare och sådant? Det är ett par gamla Sony-saker. Jag har gått igenom mycket av det tidigare. Alltså lite vad jag har saker runt omkring och så. Det är Ikea-skrivbord. Jag gillar Ikea. Så du har inte mer för mig att göra, mer än att säga ta ett lugnt, ta ett hårdrock, ha en anktastisk dag. Det här får väl vara Swedax-symbolen. Nej, det ser ut som någon pratar. Men det är en näbb som kvackar. Vi får komma på något bättre, vi måste ha en symbol. Ni ducklings och Swedax som bara vi känner till, som vi använder. Vi får komma på något bra. Vi får se vad vi kommer på för någonting. Vi får köra i någon livestream eller någonting längre fram. Ja, jag tror inte jag lägger ut detta förrän på söndag. Och i så fall så glöm inte bort att söndagar livestreamar jag på runt. Jag drar igång någonstans mellan 17-18.00 på kvällen någonting. Och sen håller jag på liksom, ja, tills jag inte orkar mer. Minst en timme, ibland två, tre. Så ha det bra! För det ska jag! Tralala! Det är sant, för det rimmar. Nej, nu ska jag spela.